Hej, jag heter Ola Andersson och jag tycker det är nördigt roligt med omvärldsbevakning. Framförallt att hålla koll på digitala trender. Och precis det kommer jag att prata med Anna Rådström om här och nu. Ja, men välkommen då. Tack så mycket. Kul att vara här. Vi börjar prata lite. Jag tycker att vi dyker rätt in. Du är ju... alltså, andra har omvärldsbevakningsverktyg, men jag följer ju bara dig. Du är ju liksom ett omvärldsbevakning. Ja, ett omvärldsbevakning. Det är väl skitbra. Jag skrev på min LinkedIn-profil, omvärldsbevakningsverktyg. Det är en bra titel. Precis. Men hur kom du in på det här? Kan du bara berätta lite bakgrunden? Alltså, jag har väl alltid haft väldigt nördigt intresse av att göra sådana här. Tycker det är kul. Och sen som många andra så började väl att jag tänkte att men man kanske ska försöka se om man kan hamna på rekryteringsradar. Så då gick man in och gjorde allt det här man ska göra med sin profil. Och sen tänkte man att nu kommer alla börja ringa och sen händer ju absolut ingenting. Sen tänkte man, nej men okej, jag kanske ska bli lite mer aktiv då. Jag kanske ska se om man kan bidra med någonting. Och sen så la jag väl ut en länk och började liksom göra något sånt inlägg. Och började kommentera hos andra precis det här man ska göra. Och sen så... fick det liksom bara få eget liv. Men får man upptäckte att folk tycker ju att jag har någonting att komma med. Vad roligt. Och sen så har det blivit en, så att säga, en grej i sig. Just det här också att jag har ju alltid inte bara lagt ut en länk utan också kanske säga någonting om det. För det är vad jag tycker om. Inte bara så här, men här är en länk till en artikel, utan också den här människan som gör det. Varför gör man det? Vad tycker man? Och det har jag alltid tyckt ger mig mer. Och då tänkte jag att men det är vad jag också vill göra. Så att det är liksom, ja, det här tycker jag om därför att, eller det här kan betyda det här. För att ge lite mer värde. Det är väl kanske det också som har gjort att det har fått snurr. Och sen har ju det här, det har blivit en helt egen grej. Så nu kör jag mest bara för att det är kul. Och just för att man får ju väldigt mycket feedback och återkoppling. Och det är jätteroligt. Sen använder jag LinkedIn som omvärldsbevakningsverktyg också. Så att det var ju fantastiskt det här nätverket man har byggt upp. Det är jag också. Får mycket input som är jättebra. Så att LinkedIn för mig är ju, ett omvärldsbevakningsverktyg. Det är ju liksom jag använder för det snarare än någon slags social selling eller rekryteringsplattform. Men du ger ju ut dina digitala spaningar varje vecka. Och jag tycker just att de här personliga kommentarerna är det som gör hela grejen. Det är det som gör det intressant. Liksom här. Vad tycker du om de här olika sakerna? Hur länge har du hållit på att göra det här? Alltså, det har börjat väl någonstans 2016 kan man säga börja. Och sen så att någonstans där var det med att det började lite mer på riktigt att göra det. Och sen har det fortsatt. Och numera har det är ju snudd på ett jobb man gör det. Man sitter där och tänker att nu måste jag skapa innehåll. Fördelen är att det här med att det är så svårt att skapa innehåll till sociala medier, det ser man ju ofta så här, hur ska jag hitta innehåll här? För mig är det så här, men det händer ju alltid så förtvivlat mycket. Så att jag behöver liksom inte leta efter innehåll, för det finns det hela tiden. Nackdelen är ju att det är ju inte någonting som går att återanvända på det sättet. Utan när man skriver om aktualiteter så är det ju aktualiteter. Så att det är liksom inte så här att man gör en artikel och sen kommer den vara i 10 år. Så det är ju för- och nackdelar med det. Men vart snappar du upp allting? Alltså vilka dina källor? Jag kör egentligen rätt mycket... gammal hedlig RSS-läsare. Jag har en RSS-läsare som jag bara liksom, så fort jag ser en källa som är in med det som länk och bara följa och se och få mer av det här. Så jag kör ju, det är liksom gammalt hedligt, gammal internetsätt och liksom bara skanna värre. Ett eget personligt flöde av internetsidor egentligen här blir det ju. Sen förstås de sociala medierna också. Alltså alla andra kanaler man är i, de blir också input förstås. Men framförallt är det ju helt enkelt bara att sätta upp RSS-flöde, följa artiklar, följa sajter som skriver om det. Och för, även personer och andra sajter som följer. Så att, ganska basic egentligen. Mm. Jag tycker att du snappar upp ganska mycket roliga saker. Som jag läste häromdagen om pop-up-flygplats för flygande bilar, tyckte jag. Det är så skönt. 2021 fick äntligen på en flygplats för flygande bilar. Som vi har väntat. Finally. Det var på tiden. Men jag tänker så här, om du tittar lite nu, där vi är nu, vad tycker du är de mest intressanta liksom, trenderna, digitala trenderna? Alltså, om vi säger så här, det känns väldigt mycket, en väldigt stor trend. Internet har ju numera ganska, det är väl 30 år på nacken kan man säga nu. Men webben som vi känner idag med liksom webbläsare och knappar och länkar.
föddes. Och internet har egentligen sett likadant ut sedan dess. Vi har fått lite snyggare sidor, men det är fortfarande länkar och det är sajter och, det, och sen kom apparna. Men det har egentligen inte hänt så mycket de senaste 30 åren. Nu börjar det hända jättemycket plötsligt. Så att internet på, efter 30 år börjar hitta sin egen form. För egentligen kan man säga att allting fram till nu har ju varit 1900-talet upplagt på servrar. Jag menar, sajter är ju de här gamla klassiska bibliotekskorten. Det var därför bibliotekarier var så snabba på internet. Så att, ja, men vi tog gamla pappersfenomen och sen så la vi upp dem på servrar och sen så kallade vi det för internet. Det var egentligen det vi hade. Nu börjar då vi veta hur det här ska användas. Och det hänger ju säkert ihop med att vi har ju nu människor som inte ens minns en värld utan smartphones. De är liksom födda in i det här med sådana som jag, du. Vi minns ju hur det var innan. Och vi refererar tillbaka till den här gamla internet, eller gamla världen innan internet fortfarande. Men nu känns det som att nu börjar internet, sådana här saker som sajter, appar, inte minst med ljudmedier och annat, saker och ting flyter ihop på ett annat sätt. Det är inte de här tydliga olika formaten, på gott och ont, vilket gör att det blir mycket jobbigare att jobba med det här. För då kan man säga att ja, men jag har en sajt, eller jag har en app, eller jag gör inlägg till Facebook. Nu är skalan så flytande. Och jag tycker det är jättespännande, men det är ju en jättestor utmaning också, för vad kommer det här innebära för oss? Så det är väl den stora, kan man säga. Sen är det förstås på mer mikronivå, så är det ju, det går inte att komma från ljud just nu. Eftersom ljudtrenden har exploderat, men det här är något som har varit på gång ett tag också. Just att så här, gamla saker lite kommer tillbaka i ny form. Men vi helt plötsligt upptäckte att ja, men okej, ljud var ju inte så dumt, fast vi kanske ska paketera det på lite nya sätt jämfört med det vi gjorde innan. Och då börjar det komma sådana saker som helt plötsligt kommer dra igång helt nya riktningar som vi inte vet var de kommer hamna idag. Vad kommer liksom ett ljudinternet vara och så vidare. Så att alla de sakerna tycker jag är jättespännande. Jag tycker att det är intressant. Jag har reflekterat lite över mitt eget beteende. Att jag liksom tidigare har varit väldigt ovillig att prata i telefon. Och sen kom liksom hela så här Zoom-möteshetten. Och nu har jag plötsligt så här, jag vill bara prata i telefon. Jag vill inte ha några Zoom-möten. Jag älskar liksom Clubhouse och att ha liksom en podd i öronen. Hur tycker du att liksom så här pandemin har påverkat liksom hur vi... Ja, det har ni absolut. Det roliga var att en sak som jag faktiskt skrev idag, som jag läste om igår, det finns ett nytt socialt ljudmedium som heter Quilt, tydligen, eller det har funnits något år tillbaka, som började som en app eller en tjänst där man kan ordna fysiska möten med varandra i grannskapet, liksom. Folk som har gemensamma intressen, och så bokar man liksom, man träffar varandra och pratade. Det dog ju lite grann, som så mycket annat, när pandemin kom, och helt plötsligt kunde man inte träffas. Så då gick de över till Zoom. Men man upptäckte att ja, men alltså, sitta och prata, det här liksom kaffesamtalet, Zoom funkar inte riktigt för det. Det blir konstigt då. Alltså. Så att de har ju numera gått över sedan början av året till en Clubhouse-variant. Fast nischat mer mot välmående och välbefinnande, det är deras nisch då. Och det sammanfattar på något sätt hela egentligen pandemiåret. Man började med att man var ute och träffade varandra, var mycket fysiskt, både på jobbet och privat. Helt plötsligt dog allt det. Man gick över till Zoom-möten, man satt i Teams. Men nu har vi liksom lite ledsnat på det. Man vill tillbaka bara till att sitta och snacka skit. Och det där tror jag är en väldigt stark bidragande orsak till att det har blivit så starkt med ljud. Att det är liksom så här, men jag vill inte sitta och titta på en datorskärm. Jag, som du sa, en podd eller liksom livestreamat ljud kan man lyssna när man är ute och går. De andra medierna kräver ju oftast ögon. Du måste använda ögonen för att titta på video eller läsa text. Det här är så här, det är enkelt att skapa formatet, det är enkelt att konsumera formatet, det är liksom, du kan lyssna på det var som helst. Så jag tror ju liksom att vi vill nog tillbaka lite grann till, det här är nog första steg tillbaka mot att sitta och snacka skit på kaféet. Vi upptäckte att jo, men att bara, det är ju ljudet vi vill ha. Det är kanske inte att se varandra, det är ju kul det också, men det är just den här interaktionen. Så jag tror ju liksom att absolut att det har blivit lite, vi har nog fått lite sån här Zoom-överdos nu. Vi är lite trötta på att sitta och titta på varandra på en datorskärm. Liksom. Det är så här, amen, kan vi inte prata istället? Som du sa med telefon. Så att, det tror jag också att det har nog blivit en sån här lite backlash mot orka
Jag vill ju sitta på kafé eller dricka bärs liksom med någon. Det här är lite samma sak. Vilka, om man säger så här, vilka sociala medier använder du själv? Alltså jag använder ju framförallt de stora, den klassiska, den som min generation använder. Det är, liksom, det är Twitter och Facebook och de som jag använder. Och sen har jag, knappt börjat titta på Clubhouse. Mitt stora problem med ljud är att jag är musiknörd av Guds nåde. Och så fort mina öron liksom inte är upptagna så lyssnar jag på musik. Ljud har ju den stora nackdelen att det sinnet är liksom lite upptaget för mig. För till skillnad från många av de andra så du kan bara lyssna på en sak i taget, annars blir det väldigt, väldigt konstigt. Men jag klarar inte av det i alla fall. Så jag har inte riktigt gett mig in i det ljudbiten än. Liksom. Jag tycker om musik överallt. Men däremot tittar man, och sen så förstås alltså LinkedIn mycket också. Men det blir lite, ja, det är som allt vad det är. Det är olika syften med vad man gör det. Men för mig är liksom det här, jag använder ju LinkedIn mycket, alltså det är ju ett privat socialt medium för mig. Det är inte någonting kopplat till egentligen något jobb jag. Men annars är det liksom, det är de stora klassiska som man använder. Och börja titta på att man kanske ska bara se, men vad ska man göra på Twitter nu? Man kanske ska försöka få igång det igen och liksom börja titta på om man ska ändra sina vanor eller kanske uppdatera dem och liksom inte göra samma saker som man alltid gjort, utan kanske ta det gamla. Kan man göra något nytt? Kan man använda det på något annat sätt? Ja. Så. Jag ser en trend där, för det är precis så jag har gjort också. Jag lämnade Twitter för flera år sedan för att jag tyckte att det var för jobbigt. Sen försökte jag gå tillbaka till Twitter, insåg att jag kommer aldrig orka rensa mitt flöde. Så jag bara, jag stänger ner och så öppnar jag ett nytt Twitterkonto. Som är väldigt mycket samma personer jag lyckas följa. Men jag känner också att det har varit ett år av förändringar. Jag är väldigt aktiv på LinkedIn. Nu har jag också flyttat över mer till Twitter, olika Facebookgrupper som jag har liksom varit utifrån ett tag och kommit tillbaka. Så jag känner att det känns som att det händer ganska mycket i den liksom världen på något sätt just nu. Att folk... Jag tror också det du var inne på mycket att... Det du var inne på också, att just att vi har ju använt sociala medier generellt mycket, mycket mer det här senaste året än vad vi har gjort. Kanske i vanliga fall, många har använt det mycket, men nu har det liksom blivit ännu mycket mer. Om man dessutom har lagt på att man använder egentligen sociala medier på jobbet också för att ha kontakt med kollegorna. Och då har man säkert många börjat fundera på att, eller antingen man upptäckt andra sätt eller man börjar fundera på att ja, men finns det inte annat eller man kanske ska pröva något annat. Och det är ju just som bara se vad finns det, vad kan man göra, vad vill jag med det här? Det är väl lite det också, att man kanske börjar rensa lite grann sina sociala medier och fundera på vad vill jag med det här och var ska det här ta vägen? Men som du var inne på nu också, grupperna är ju, och det är väl också en annan om man pratar trender, att det går ju mer mot... Ja, när Facebook föddes så var det mycket att man skulle lägga upp saker och visa för hela världen hur bra man var, lite krasst talat. Alla la upp för att alla skulle se lite grann. Det var ju det som var poängen. Men nu är det mycket mer att det är en-till-en-kommunikation. Man gör det i mindre grupper. Man väljer vilka man delar med. Det är liksom så här, tillbaka lite grann till det lilla igen. Att man har de man faktiskt vill umgås med. Ja. Oavsett om man då sätter upp en undergrupp liksom i sitt konto eller om man bara väljer att helt enkelt. Nej, men jag väljer att bara hänga med de jag faktiskt känner. Jag började min bana på ett forum som heter Resdagboken, som var väldigt nischat för folk som ut och reste. Och jag ser lite så här, det kanske är för att jag har pluggat idéhistoria och tycker att det är roligt med så olika svängningar. Men jag ser ju att det är fortfarande samma behov som finns, att vi bara byter olika plattformar. Vi har fortfarande behov av att kommunicera med andra som delar samma intresse, oavsett om det är på ett forum eller om det är på liksom en Facebookgrupp eller om det är ett liksom Clubhouse-rum. Behovet ändras ju inte, utan det är bara liksom hur vi använder de olika plattformarna. Liksom. Och då kommer man in på precis också det här med filterbubblor och vad du vill. Det du beskrev nu är lite av problemet. Ja, men vi vill ju hänga med dem som är som vi. Vi vill ju liksom vara de ämnen som intresserar oss. Liksom så här, vi har inte tid att ta in allt i världen. Och då, ja, men okej, det här tycker jag är kul och intressant. Jag har liksom inte tid att liksom ta del av allt i hela världen. Och då avskärmar man sig medvetet. Men det är inte heller nytt, för så har vi också alltid gjort. Det är bara att, jag menar, ironiskt nog så har vi ju nu mer möjlighet än någonsin att punktera
filterbubblor. För att det är bara att gå ut och göra en googling och se, liksom, stämmer det här? Finns någon annan som tycker någon annan? Så här. Men man gör ju fortfarande inte det. Det är fortfarande liksom man bodde på gården och de enda människor man kände var de som bodde där och i grannbyn. Det är lite samma mentalitet vi fortfarande har. Så att det är fortfarande, det handlar mycket om att ja, men då ska du verkligen ta dig tid att faktiskt, nu jäklar ska jag försöka ta dig, se andra sidan. Det var som när det var, jag följde presidentvalet i USA och jag satt med både CNN och Fox. Jag tänkte att nu jäklar ska jag, liksom, och det blev rätt utmattande efter ett tag. Men sen, ja, bara för att testa, ja, men vad händer nu då? Annars hade jag bara suttit och kollat på CNN, men så tänkte jag skulle se Fox då. Sen, och bara se vad händer då. Men det kommer man liksom inte orka med att sitta och göra det hela tiden. Men, så, ja, men vad tycker andra sidan om det här? Vad tycker den orka? Nej, det finns väl kanske en gräns för hur mycket man orkar ta in också. Samtidigt, jag är lite så här besatt av att så fort det blir konsensus av någonting så vill jag ta det andra perspektivet, vilket gör också att det är kul. Man blir lite jobbig. Men jag tänker, du har jobbat med det här länge. Du var ansvarig på Systembolaget för deras digitala kanaler länge. Vad gör du nu? Just nu, det är det som jag gör nu. Jag siktar mer mot alltså, frilansskribent, så att jag håller väl på att fundera på vad jag ska göra när vi står nu fortfarande. Men alltså mer den här typen av saker, att jag faktiskt försöker se som omvärldsbevakandet, kan man liksom få göra någon större grej av det, utan att jag vet riktigt hur och vad jag tänkte göra det. Men testa och se vad som finns. Sen så man är öppen också för att tänka att man kanske ska börja fundera på om att börja jobba någonstans igen. Eller för det skadar ju inte att faktiskt få de egna hands-on-erfarenheterna. Det är kul. Jag gillar ju de här stora breda penseldragen, för att då kan man ju liksom säga men det här och det här och det här, vi börjar se en trend som man kanske inte ser om man liksom är ner och grottar på den här vardagsnivån som man kan hamna på när man liksom har ett jobb. Och, ja, men det är det här jag måste bli bra på, då blir det så. Men man får inte tappa det heller. För då, liksom, då missar man ju helt liksom, så här, men vad betyder det? Inte bara så här, oh, nu kommer Facebook börja med ljud, vad kul. Ja, men bryta ner och titta på liksom, den som sitter och jobbar med det och så vidare. Det är det, bara så här som jag tycker är spännande. Det är ju bara att titta på. Alltså, Google inte minst håller på att förändras enormt mycket. Liksom, så här. Det, vad Google var för 10 år sedan, Google idag är inte alls samma sak. Just att, jag menar, då man gick till Google och sökte och så gick man till en sajt. Nu håller de på mer eller mindre döda allt utlänkande för att de vill att allt ska vara hos dem. Det kommer ju få jättekonsekvenser i det långa loppet. Och då måste man ju även ha koll på liksom, ja, men den som sitter och jobbar med det här. Det funkar liksom inte så här att driva trafik till sin sajt. Jo, men om sajten du bygger för att få trafik, inte längre vill ge dig den trafiken. Ja, vad kommer det innebära för dig då? Så vi får väl se. Nu är det väl typ omvärldsbevakning och se vad det kan ta vägen. Ja. Sista frågan då. Om du skulle göra någonting helt annat, vad skulle du göra då? Någonting som inte är i närheten av det här? Åh, jag vet. Varande musiknörd vore så jäkla kul man någon skulle få för sig att börja göra liksom egen musik och testa, som man försökt någon gång för länge sedan. Men sen ska man ha talang också. Men jag tänker att man kanske kan träna upp lite och se hur långt det räcker. Så kanske någon så här ger sig ut på någon sån här helt vansinnigt att liksom testa börja med egen musikkarriär. Du vet, så här, mogen ålder. Nej, jag vet faktiskt inte. Men det är en väldigt bra fråga. Det är lite grann här också. Tänk om man skulle liksom ta, oj, det här gör jag, och sen bara göra något helt annat. Och typ så skulle det vara. Jag får fundera på det. Det är en jobbig fråga. Jag får ha med dig någon annan gång, helt enkelt. Ja, men precis. Du får återkomma. Jag får fundera på den här, så får vi återkomma och höras vid ett senare tillfälle och se om jag kom fram till något. Ja, men det låter jättebra. Men superkul att du var med och pratade lite digitala trender. Ja, kul att vara med. Ja, och vi ses väl och hörs. Vi ses och hörs på LinkedIn och inte annat. Och sen förhoppningsvis andra ställen. Ha det så bra. Samma, hej.